första gången på 5 år är supersoldaten Master Chief tillbaka i ett nytt Halo-spel. Facklan har lämnats över från gamla utvecklaren Bungie till nya 343 Industries. Och när de nu inleder sin nya trilogi är frågan hur de ska lyckas förvalta seriens arv. Du tittar på Sparfilen, mitt namn är Joakim och det här är min recension av Halo 4. Halo 4 utspelar sig direkt efter den föregående trilogin, men ändå inte riktigt. Väldigt mycket har nämligen hänt under tiden Master Chief legat i djupsömnen som han påbörjade i 3:an, och det man kämpade för i tidigare spel verkar inte längre spela någon roll. På den mystiska planeten som man landar på i spelets inledning och där stora delar av berättelsen utspelar sig, stöter man snart på den nya fienderasen Prometheans. Tillsammans med gamla hederliga Covenant så blir dessa högteknologiska orangea utomjordingar nyckelfigurer då ärkeskurken Didac försöker genomföra en ondskefull plan som får förödande konsekvenser för mänskligheten om den lyckas. Det är en grandios historia där tempot regleras skickligt och där allvaret trappas upp rejält mot det spännande slutskedet. Man lyckas samtidigt bra med att på längre sikt etablera förutsättningarna för den nya trilogin. Master Chiefs relation till sin döende AI-assistent Cortana är väldigt mycket i fokus, men de här mer känslomässiga partierna är inte lika väl utförda och gör det tydligt att Halos berättande är ganska begränsat till att få spelaren att tagga till inför nästa maffiga uppdrag. För den som inte hängt med i de tidigare spelen så blir det lätt rörigt med alla olika namn och begrepp och särskilt den nya antagonisten som introduceras riktigt slarvigt. Men förutom just det partiet så stördes jag ändå inte så mycket, för Halo 4 levererar en häftig science fiction-berättelse där mycket står på spel och som vem som helst kan fängslas av. I thought you'd be taller. Halo-spelen har alltid haft en väldigt speciell spelkänsla som 343 bibehåller med ganska få förändringar. I kampanjens eldstrider så har man en bred vapenarsenal att tillgå för att ta sig an den klunga fiender som kastas mot den. Och eftersom de flesta vapnena har rätt så lite ammunition så krävs det ofta att man plockar upp de fallna fiendernas buffror och anammar en mer flexibel spelstil. Master Chief har dessutom alltid en så kallad armor ability, exempelvis jetpack eller mörkerseende, som går att byta ut för att få ännu mer varierat gameplay. Med jämna mellanrum så blandas det klassiska pangandet upp med lite fordonssekvenser. Miljöerna byts ut då och då, men är ofta öppna och rakt igenom så är kampanjen en trevlig och behaglig upplevelse som sällan visar upp några sprickor. I flerspelarläget så har utvecklarna tagit sig desto fler och större friheter. Halo har anpassats till det ack så populära Call of Duty-upplägget, där man nu alltså kan skapa sina egna klasser utifrån de olika vapen och förmågor som man får tillgång till genom att gå upp i nivå. Urvalet är inte så stort eftersom de mer nischade vapnena, som till exempel nidelgeväret, inte går att starta med i en match, utan endast finns utspridda på banan för spelarna att plocka upp. Sådana här går även att skaffa sig genom så kallade ordnance drops, ett slags killstreak-system som efter ett visst antal poäng belönar spelaren med slumpmässigt utvalda vapen och uppgraderingar. Det finns en rad olika spellägen och allihopa är ruskigt roliga. Från vanliga dödsmatcher till kreativa varianter av lagbaserat spel där till exempel en boll kastas fram och tillbaka inom laget för att förhindra motståndarna från att erövra den. Känslan i skjutandet är tight, de knasiga vapnen spännande att experimentera med och banorna är väldesignade. Förändringarna kan ses som att Halo säljer ut sig, men enligt mig så är det här en välkommen modernisering och ett steg i helt rätt riktning. Till sist så finns även Spartan Ops där man enskilt eller i samarbete med andra får spela små intensiva uppdrag. Dessa har liknande struktur som i kampanjen men innehåller lite annorlunda utmaningar och låter spelaren använda sina multiplayer-klasser. Till en början så finns det endast några få uppdrag att välja mellan, men i framtiden så kommer man fylla på med fler nedladdningsbara delar i ett säsongsliknande format. Även om det alltså finns en del potential så är det här troligen den svagaste beståndsdelen i Halo 4. Men i vilket fall trevligt mervärde för den som har någon att samarbeta med. Look out! Well, he's just a ray of sunshine, isn't he? Att matcha soundtracket från de tre första Halo-spelen, som är bland det mest ikoniska i spelvärlden, är kanske en otacksam uppgift för kompositören Neil Davidge. Och han lyckas tyvärr inte.
Musiken i Halo 4 är pumpig och välgjord i vilket fall, men står inte alls ut på samma sätt som Martin O'Donnell och Michael Salvatoris verk. Det som låter mest tillfredsställande i Halo 4 är vapnena, med de distinkta skillnaderna mellan människorna, covenanterna och Promethean-varelsernas teknologi. Annars låter Halo ungefär som vanligt, utan något ljudarbete som särskilt sticker ut. När Bungie tog farväl av Halo-serien så hade den börjat kännas ganska gammelmodig i sitt utseende, men i 4:an så har grafiken fräschats upp rejält. Ljussättningen är det som ligger mest i framkant och skulle kunna vara den snyggaste jag sett i år. Något annat som imponerar är de förenderade mellansekvenserna, som överbryggar de olika kapitlerna och är oerhört välgjorda. I övrigt så ser spelet bra ut även i rörelse och 343 ska ha stort beröm för att Halo 4 är ett av årets storspel med bäst grafik. För att sammanfatta så är styrkorna med Halo 4 en underhållande multiplayer och en snygg ljussättning. Det som är sämre med spelet är stundtals rörig berättelse. Halo 4 är ett fullmatat spel där alla beståndsdelarna är genomarbetade och snyggt presenterade. Det märks att 343 inte riktigt vågat ta ut svängarna i enspelarkampanjen, men online-läget har däremot omarbetats till att bli ett av de vassaste i genren. Tillsammans med Spartan Ops så gör det här att spelet ser ut att hålla för lång tid framöver och bli riktigt prisvärt. Det kan inte vara lätt för denna nyligen etablerade studio att ta över en så älskad spelserie, men i denna första del så lyckas man ypperligt, vilket gör mig förväntansfull på fortsättningen och övertygad om att Halo kommer behålla sin plats i finrummet långt framöver. Och därför får Halo 4 betyget 4 av 5 minneskort av mig, Joakim, här på Sparfilen. Tack så mycket för att du tittade på den här recensionen av Halo 4. Du får jättegärna skriva en kommentar och berätta vad du tyckte om spelet. Trycka tumme upp om du gillade videon och prenumerera på Sparfilen om du vill se fler av våra videor. Vi ses snart igen. Du får ha det bra så länge. Hej då!